Uppgift 20 eller uppgift 19 i matte 2c. Jag har glömt med andra, men ja, det gör ingenting. Funktion f av x är lika med x upphöjt till 2 minus ax är lika med f av 2 är lika med c. Nej, förlåt. Jag läste för fort. Okej, funktionen f av x är lika med x upphöjt till 2 minus ax är lika, och inte lika med, f av 2 är lika med 6. Räcker denna information för att bestämma talet a? Jag säger ja. Varför det? Därför jag har bara a. Och det räcker med en punkt när man har bara en variabel som man ska leta efter. Eller, ja. Ja, det räcker med en punkt. Har ni två variabler ni ska lösa så det räcker med två punkter. Har ni tre så det räcker med tre punkter. Men just nu vi har bara en. Det är a. Så vi har en punkt som heter 2 och 6. Alltså x är 2. Där. Här är x. Och y är 6. Så har vi f av x är lika med x upphöjt till 2 minus ax. Den här 6an är en f av x eller y. Så 6. Sen vi har 2 upphöjt till 2 minus a multiplicerar med 2. Så har vi 6 är lika med 4 minus 2a. Sen har vi minus 4 där. Om vi subtraherar båda led med 4. Så har, den här är 0. Så har vi negativ 2a är lika med 2. Så negativ 2 dividerar vi båda led. Negativ 2 där. Så har vi a är lika med 1. Och vi kunde hitta det till och med. Jag menade minus 1 där. Därför 2 dividerar med negativ 2 där. Minus 1.